Hustrun Anna Anka är noga med att inte säga nej för ofta. Om din man vill ha att du suger av honom varje morgon, det första han gör när han vaknar, ja då får du ställa ut med det som fru. Det värsta jag vet, när de står så här till exempel och en städerska har varit och städat, då får jag panik. Jag vill att de ska stå i ordning. Man blir så jävla irriterad. Speglarna ska vara ting ting. Jag har haft en städerska i 3 år som jag har varit jättenöjd med. Men sen har jag haft städerska som har varit i 2 veckor. Och det har varit städerska som har varit 1 dag. Så gör de inte vad man säger så får de bye bye. Salat to do every day. Men jag hade en hushållerska. Det var fyllt med damm. Så kom jag upp här till henne och sa, what happened? Oh, I did not know, I did not know. Så ut. Åkte hon ut. Jag tycker inte om damm, jag tycker inte om smuts. Om jag får säga det själv så är jag en jättebra städerska själv. Och det är det jag förväntar mig av andra. Thank you. Did you eat your eggs, Megan? And yogurt? Mm. Because you gotta eat. Yeah, you don't have a choice. Mamma? Eat den öppna munnen nu. Annars är det en billigare timeout. One. Two. Det är inte du som bestämmer. Vad tar du? Ellie, you go away from here. Up in your room. We're gonna get you ready. He's gonna sit here, Mrs. Blackburn, until he eats that food. He's not leaving that table until he eats complex. Because he does not decide in my household. Okay? Den här New York Post är min favorittidning. De har de bästa horoskopen. Och varje dag, första jag gör på morgonen, det öppnar, så kollar jag på horoskopet. Det är 38. Ska vi se vad den säger idag för mig? Och den stämmer. 99% stämmer den för varje dag. It would be nice to believe that no one means you harm, that everyone is on your side, but it's unlikely to be true. Today more than the most days you need to watch out for someone who's obviously envy your position. Se, det stämmer. Det sa hon barnflickan. Men hon är svartsjuk eller du vet att oh, kolla som de lever, kolla vilket plan hon har. Så sitter hon där och avundsjuka. Och det är ju flesta folken. Hon är en fröken från skolan. Och du vet de tjänar 16 000 dollar på ett år. Och det är inga pengar, men hur folk överlever på dem, det är vad jag spenderar kanske på makeup en månad, förstår du? What's your horoscope saying? My horoscope? I read mine already. Somebody's envy. Envy's your position, Another woman. In the back. Get out of here. Oh, yeah. Oh, thank you. Say hello to Ann Anka. Anna. Tony. Anna. Great Marty. Marty, good. Here we go. Smile. Look in here. Thank you. I have to ask you, för det är alltså när man tittar på de meet and greet, det skulle aldrig kunna tro att de har pengar. Är det så mesigt alltså? Så står man där och fake-smilar. Det är så tramsigt. Fattar du att de här spelar för miljontals dollar? Det skulle du inte kunna tro när du tittar på dem. Så är det som jävla bondåga. Vem pengar har de? Sir, come on in there. För dem är det allt. Alltså de är helt besatta. Oh, your husband is so great. Ja, oh, kul för dig. Typ, precis som jag inte redan vet det. För att vara en svensk förstår man inte det. Men jag är ju inte amerikan så det är därför det är som det är. Thank you, Paul. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Det här var brosket. Hör ni det? Där är den. Oh, stark den var. Jävla kyckling. Jag älskar kycklingben, dels för att det är brosk på dem. Och jag är brosknarkoman, jag måste ha det. Min teori varför brosket är viktigt. Jag har läst mycket om, du vet, cancer och allt det där. Och hajarna är den enda djuren av alla djur som inte får cancer. Och det är dels för att hela deras system är brosk.
Så tänkte jag, om jag äter bra så kan jag skydda mig för det. Så det är lite roligt, men jag vet. Där är den.